förmiddag på förskolegården. En lekte kurragömma med barnen. En skulle på fackmöte. En reste med förvaltningen till Reggio Emilia. En drömde sig bort till Kanarieöarna. En gick kissnödig hela förmiddagen. En önskade ta tjänstledigt för att prova på något helt annat. En skulle prata med chefen angående vad det nu var. En räknade till 10 med jämna intervaller. En förberedde sig mentalt för medarbetarsamtal. En fick blinka lilla stjärna där på hjärnan. En satte i halsen. En låste in sig på toaletten och dog.